kör igång. Om världen var min skulle jag börja med att länsa. Företagen över magen med magen och länsa. Folket i misären i tredje världen som kämpar för sina rättigheter som militären vill kränka. För företag betalar för då tränger dem bort. Slänger de skott, hänger de nåt och tar deras lott. Som Coca-Cola i Colombia klipper fackliga ledare för då slipper höja lönerna för fattiga knegare. Medan fattiga knegare åker dit för något bra i stil med att baxa en bil eller puffa på nåt. Broder knas, korrupta as kommer alltid undan. Kuverten under bordet så politikerna blundar. Fuck that! Jag skulle börja med Carl Bildt. Ett år för varje sår och blodtår som Carl spilt. Medan Stahl vill, då han var nere i Sudan och plundrade sönder Pia som självaste Gengis Khan. Kom igen, säg vem är terrorist? Vem är terrorist? Carl Bildt är terrorist. Den största terroristen, mannen är han i kostym som